Tjena på och välkomna till det här kanal och det här är en liten tråkig video egentligen. Men det är 1 januari och 2019 har egentligen börjat. 2018 var ett jättebra år, det var riktigt att titta, kul att titta på svenska YouTube-communityt. Det var väldigt kul, många saker hände och sånt. Och sen hände det inte alls mycket ibland. Men ja, det här är min sista video på länge tror jag på YouTube. Och jag kommer förmodligen nästan aldrig mer streama på YouTube. Men jag kommer börja streama på Twitch. Jag streamar dagligen. Jag har haft Twitch i 3 dagar. Jag streamar 3 streams. Jag kommer streama idag 3. Så gå in och följ mig på Twitch. 3 idag så streamar jag. Jag heter Tiberian 08. Tiberian, stort T, inget mellanrum. 08. Ja, så det var egentligen allt. Det är kul att streama på Twitch. Ja, 2019 är det sjukt nice. Ja, så droppa mig om 15 likes är det riktigt, riktigt nice. Det är min sista video på väldigt länge. Så ja, vi ses väl 3 för er som vill gå in och titta där. Och sen kan jag också rekommendera för er som inte har Twitch att logga in på ett konto och gå in där och titta. För de som är större har ofta, de är väldigt bra på Fortnite och det är där Ninja Tifu och de streamar. Så gå in och titta där. Det är sjukt intressant egentligen. Det var bra Fortnite-spelare egentligen. Så ja, vi ses väl då. För er som kommer in och tittar 3. Så kommer jag förmodligen börja streama. Så ja, vi ses. Hej då!